Välkomna. Kul att se så många här. Varmt välkomna, och ni som följer oss via webben också, varmt välkomna till Futurions frukostseminarium Så knäckte vi koden. Futurion är en tankesmedja som sysslar med framtidens arbetsliv, och vår uppgift är att titta framåt, ganska långt fram i framtiden, vad som kan hända med inom framtidens arbetsliv. Vi har tagit fram ett antal rapporter. Ni har hittat flera av dem där borta vid entrén. De går att beställa också på futurion.se. Vi har tittat på tidigare haft seminariet och haft rapporter om vilka blir framtidens färdigheter. Har vi en generationskrock att se fram emot på jobben? Hur ser de nya anställningsformerna ut? Vad händer när gigekonomin växer? Och den typen av frågor. Vi har också i uppgift att titta på nya metoder och nya tekniker och kanske nya sätt att lösa både dagens och framtidens utmaningar. Och idag på det här frukostseminariet ska vi göra bägge delar, tänkte vi. Vi ska dels tackla den jätteviktiga och superstrategiska frågan om hur vi knäcker matchningskoden och förbättrar talangjakten och gör det lättare att komma in på den svenska arbetsmarknaden. Den är viktig nu och den kommer vara viktig sen och den kommer alltid vara viktig. Sen ska vi också titta på formatet hackathon och bekanta oss mer med det. En ny, kanske ny eller nygammal metod att skapa innovation, förändring i organisationer. Vi ska göra det i tre steg. Först ska vi få lyssna på ett konkret exempel på vad ett hackathon kan leda till, när vi ska lyssna på The Job Sweepers som står bakom mig här, som ska presentera sitt förslag som de jobbade fram på ett hackathon, Open Hack i Lund i december. Sen ska vi lyssna på hjärnorna bakom Open Hack från Ingenjör utan gränser, som berättar vad är de sakerna som man måste tänka på för att ett hackathon ska bli bra. Sen ska vi avsluta med att Arbetsförmedlingen, avdelning för digitala tjänster och digitala innovationscenter, berättar om hur man kan använda metoden för att skapa just innovation och förändringstryck i stora organisationer. Det är de tre sakerna vi ska göra. Ni som har lust att berätta om detta fantastiska på Twitter får gärna göra det naturligtvis. Och om ni använder hashtaggen framtiden så håller vi ihop det lite grann. Vi livesänder det här som sagt via Futurions Facebook-sida, och ni som har lust att dela den sändningen i era egna flöden får gärna göra det också, så blir det fler som kan ta del av detta. Då så är det dags att börja. To start with, we have the job sweeper team here, and switching into English is because this is all, it's a team effort, but it's also an international effort. So the first presentation will be in English, yes, with a short Q&A with the guys from job sweeper team, and you were four among about 130 participants in Lund, yes, at the Open Hack 2016, yes, in December, and you picked the challenge of finding new technical solutions on how to improve and make it easier to get a job, basically. Yeah, and especially reusing existing technologies as well. Yeah, how? Yeah, that's a good point. Using old stuff, combine it in a new way to make, yeah, it work better. Please go ahead, guys. Thank you. Yes, so we are the team from Job Sweeper. My name is Victor Axelsson. This is Sebastian and Nikita Gurev and David. And this is a sample image of our application that we made during the hackathon. So the current problems that was stated was that Arbetsförmedlingen, they know that they have a lot of job seekers, and on the other hand, they know also that there is a lot of jobs available. So employers are looking for people and people are looking for jobs. So what we're trying to do is find this match, this intersection of data, notified by the yellow section here, the matches, and started thinking about how do we do this in the best way? How do we find these people? And some of the problems that we also analyzed with the existing services was that users are accustomed to getting recommendations instead of actively searching. And in its current state, the user also have to be expert in how to search jobs. So they have to know the system that they're using. They have to know what kind of keywords
that they have to use in order to find the jobs that they should be searching for, which most people aren't, unfortunately. And there is also a lot of upfront time investment for applying for a job, and by that I mean it's very time consuming for someone to search for a job, because they have to invest all this time in searching for a job that they might not get in the end. So these were the existing problems that we were having, and then we started thinking about how do we solve these problems. And I'm going to start by showing a demo of our solution, and without further introductory, so we know what we're actually talking about. So this is our Job Sweeper application that we made during our 48 hours hackathon. So at first, I start up the application, and it collects some jobs from the recommendation engine that is recommended for this user. And here we have some jobs. We don't like it, so we swipe it. Okay, this one, I don't know a lot about it, so I scroll to click the details so I get more information about the job. And then I go back, and it's like, yeah, I like this job, so I swipe right. And then I go to my user details. I can see all these tags that I'm going to talk a little bit more about later. And it's used for the recommendation engines to know what we're interested in. So this is a job that I liked and disliked. So those are the jobs that we swiped on, basically. So that is all for the demo. So what is the difference between this application and the stuff that already exists? So when we have this interaction with the application, we get more detailed statistics about each job advert. So we know how many views a job has. We know how many positive swipes a job has. And we know especially how many negative swipes it has, which is a big difference between existing systems. And this kind of application, a lot of users are familiar with this kind of interaction with an app. Swiping, it's pretty intuitive. Everybody can get it. It's like, yeah, like, dislike, like, dislike. So we do all this filtering back and forth. So we collect the good stuff that we should be searching. And the benefits of this is that Abusmelian, they get feedback on the job searching procedure for the users. The employers, they also get feedback on the adverts they have posted. And especially the employers get a much better search experience when they do the job searching. So in more detail, for Arbetsförmedlingen, this means the better follow-up on how job seekers are doing, because they can follow up on this detailed data that I mentioned before. So they can compare the job ads based on this positive and negative feedback. So they can look into this data and see, is this employer using the right kind of stuff so that it gets the right amount of positive and negative feedback? Is it at least 50% likes and 50% dislike, or how is it portioned? They can also see what kind of people, job seekers that is, that are interested in certain job ads. So we have a job ad and we have a person. We can see the tags. If you remember from the application, you can plus and minus. You can see what kind of tags that user have and group it to a job, so we can see that kind of data. And for this data, we can see, are we attracting the right kind of people to the right kind of job? We can also see the job seeker trends. We can see, is teachers getting the right articles, job adverts? Are software developers actually getting software jobs? Is manager getting manager jobs? Is sales department getting sales-related stuff? The cool thing about this is that this isn't really rocket science. This is definitely doable already today. Arbetsförmedlingen has really good services. They have these good APIs that we used, and documentation for everything is on the website. So we just reduced what is there. And so that's the cool thing about it. That is already doable, definitely. We did it on the hackathon.
And for the employer, you can get more interactive feedback on the job adverts. So this is the dashboard that we made. And here you can see these tags that we had in the application. It says it's with a red, big red circle. And this is a specific user, so you can see it's what he's interested in. And you can also view each job advert to see how this job is doing. And a lot of positive feedback. The upper left red circle here, the green one, it's how many positive swipes he's gotten, and this other one is how many negative it's gotten. So you will always have some feedback, whether it's positive or negative, instead of lacking feedback. Because in its current state, you don't know if something is wrong. The only thing you might detect is that nothing is happening. But here you see stuff happening, even though it's negative. And this is how you can analyze that data, how many likes, dislikes, and especially the total here, the left, right column. And for the employee, this means that you, it's very simple and efficient way to search for jobs. It's very, very little time investment in swiping. It's something I can do this filtering with jobs back and forth really fast. It's like, dislike, like, dislike. Since we have this recommendation engine, the more we swipe, the better jobs are we going to get. If we swipe correctly, that is. But it'll only benefit the user to behave nicely. Because if they swipe good, they get good jobs. So this is the, personally, I think this is the best benefit. So you will get the job recommendations based on the jobs that you find exciting. So you will get better recommendations. You would get proper information. You can also, this is something that you might not want to do, but it is definitely a scenario that is possible. So as a job seeker, you can see the swipe back statistics for the employer, because when you swipe a job, you expect them to swipe back. So when you get a swipe back, both have a swipe, then you can apply for the job like you already do today. So when I search for a job, I might be interested in a job. I've swiped. And when I'm starting to get a little bit more involved in the situation, I might want to check what are the swipe back statistics for this employer? What kind of people have this employer swiped back on? Am I that kind of person that they have swiped back on? Maybe then it's a good like statistic for me that I will actually get this job. So I can use this data. I might be able to use it. And also it might be sensitive, something that you don't want to do, but it's definitely possible. So as you can see, there is this thing that opens up all these new exciting possibilities that you can do. And during the hackathon, and usually when you work in IT, the question you get is like, can you do this? Can you do this? And the answer is always yes. You can always do it. Almost. But the problem is, do we want to do it? And you might not want to do it. But it's the kind of interesting solution because we have all these ideas and we've been pitching back and forth at the hackathon with Avos Melli, and they were really good at that. And we really liked the feedback that we got, which made like invaluable to the quality of the product. So this is some of the examples that we were thinking about. So I suggest you scan through this, read through this a little quick while you're sitting here. And there is a lot of opportunities in this, but this kind of data structure, because it's so simple, and therefore it sparks your interest. So that was all for us, and we will be available here today. So if you want to test out the actual application, you can come to us, and we can demo it to you, and you can actually test and swipe yourself if you like. Thank you. Thank you, Victor. An applause. At the end, when you said that you could see who else has been, it was almost like a Tinder for the labor market. We actually, when we describe it, we usually call it, have you used Tinder? Yeah. Yeah, it's Tinder for jobs. I have a friend who has. Yeah. Well,
Also, I really like the doable because it's possible, but it's also doable. Yeah. And how would you say how far away is this from becoming a real thing? Well, at the hackathon we tested out the critical points. So we started by doing the stuff that we were most uncertain about, and then we moved gradually as the times ran out. We moved gradually away from the bigger and bigger risks. Yeah. So at the end, we ended up with a product that was runnable and testable. So it is doable, definitely. We tested that on the hackathon. But to a finished product, of course, this is a proof of concept that it works. And in order to build this, we need to then you need to like invest some time. But done in only 48 hours, which I think it's amazing and also proves the strength of a good hackathon. And we'll come back to that later. Nick, when we talked yesterday, you said that this is also sort of targeting your target group. Basically, the group we target here is the people who are not really great in job searching. Of course, there are people who are good at doing that, you know, like job hunting, talking to recruiters, going to interviews constantly. There are people who are good at that. And then there are people who are not so good at that. They don't know their strength. And here we try to uncover the strengths by recommending the appropriate jobs for people who will be excited to do these jobs and also will be qualified to do these jobs. Yeah. So here basically we try to connect these employees, possible employees, to employers and make this like a win-win situation for them. Yeah. Like Victor said in the beginning, you almost need to be an expert in getting jobs to get a job. Basically today it's like this because there is a lot of competition in the job market and you have to be not only good at your job, you also have to be good in searching for a job. Yeah. That's how it is. David, you come from another part of the world, and now you've been in Sweden, and you recognize this. How did this work affect your image of the Swedish labor market? The Swedish labor market is quite difficult when you're searching for job and applications in terms of time consuming. For example, when you apply for a job, it takes half an hour to 45 minutes to a proper good applications. If this technology is like applied to the way the people apply for jobs and searching for jobs, it changed also a lot of, it changed the way the people interacting with this not so innovative for long time sections. Mm. Sebastian, you're a web designer? Yeah, web designer, developer. Yeah. That anything can be done, but do we really want it? How were your thoughts on that? What did you prioritize and what did you skip? Just in general? Yeah, in this. We just prioritized like getting the swiping done because we could like extract like so much data from it, right? Mm. But obviously there was like lots of other stuff that we wanted to do, like other types of matching, and also what we were talking about like during like before the hackathon, what we were gonna do, like we wanted to like remove the amount of noise that comes up like in the job searching process, right? Mm-hmm. Noise. Yeah, but you know, like when you have a job, like I'm just saying, like so you have this job position with like you just have so much text, right? But I'm only in that like in the amount of text, I'm only like looking for certain keywords in what I'm interested in. Bruset, as we say in Swedish. Yeah. Right. Yeah. Good. Away with the brus. Yeah. So like I just want to be able to like you know what. As I'm swiping, you know, we can gather data about a certain user, and I would like to see like how we can get like better cards, not having like the full text, but the keywords and what is the person interested in to see at a certain employer. Yeah. Okay. Thank you a lot. Thank you very much. Another applaud. You can leave your head mics on the table and. Byter vi tillbaka till svenska och ber gänget som stod bakom arrangemanget Open Hack i Lund där det här var ett av många bidrag. Ska vi höra lite grann med Lukas.
Henrik och Madeleine från Ingenjörer utan gränser Open Hack 2016. Vad liksom, va, vi får nog nästan börja där. Madeleine, vad är ett hackathon? Om du kan börja med att berätta för oss i publiken som inte vet det. Ja, det funkar det. Ja då. Ja. Det finns många olika varianter av hackathon. Men vårt mål var ju framförallt att få idéskapande. Att en stor mängd människor samlas och ska lösa ett problem tillsammans. Vanligtvis är det oftast ett problem man löser. I vårt fall var det upp till 9 olika problem som man fick välja på. Så man kom dit som en grupp, valde ett problem och fick 48 timmar på sig att lösa det. Om du beskriver det där du kallar för problem, för det har jag förstått, det är en liksom sån här nyckel. Faktor för att det ska bli lyckat. Hur ska man tänka då? Vad ska det där problemet vara för någonting? Vad passar? Alltså ett problem som man får ut så mycket som möjligt av är att det är aktuellt både för de som tar sig an problemet men även för med allmänheten. Man vill ha någonting som ger någonting. Inte bara sitta och lösa någonting som kanske är lite halvkul utan någonting som spelar roll i stora... Och Henrik, förutom flera gäng som jobbade med just arbetsmarknad och jobbmatchningar så hade ni, kan du bara ge ett par exempel, vad var det mer för problem eller utmaningar som... Förutom arbetsmarknaden? Ja. Till att börja med så arbetsmarknaden var ju inte vårt primära mål. Vi siktade ju på att hjälpa liksom, alltså aid organizations då, hjälporganisationer, NGOs, helt non-profit, för att hjälpa dem att i nödsituation verkligen, här behövs det hjälp. Sen så kom Futurion in i bilden och Arbetsförmedlingen. Och tänkte vi, ja, vad ska vi göra med er liksom? Och då var liksom, men det här har vi verkligen, här kan ju bli problem på hemmaplan istället. Istället för liksom att åka långt iväg och se problemen, har vi problemen på hemmaplan. Och det såg vi verkligen, ja, här kan vi göra skillnad också. Mm. Så att ja, vi har haft både för svar på din fråga, så ja, vi har haft svar både på då hjälporganisationer som Röda Korset och Läkare utan gränser. Ja. Och när de har kommit till er så har de inte hjälp oss utrota fattigdomen utan de har varit ganska konkreta och precisa. Ja. Ofta är det mycket att de är ju jätteduktiga på vad de gör, alltså då att försöka utrota fattigdom eller hungersnöd eller så. Men de ställs inför samma problem som precis alla andra här, tekniska problem. Dataproblem, hantera stora mängder data. Det råkar de också ut för. Mm. Så det är det de behövde hjälp med. Mm. Lukas, det är väldigt stort sug. Och det är inget svårt att hitta folk som vill vara med på såna här hacks, eller hur? Nej, det skulle jag inte säga. Faktiskt. Vad är suget då? Vad är det som lockar? Jag tror att de som söker sig hackathon, söker själva efter den typen av utmaningar. Man vill testa sina färdigheter, man vill kunna bidra. En av stora anledningarna till att vi skapade hackathon från början, Open Hack, var just att vi vill visa och inspirera sig att man kan som mjukvaruutvecklare kodare kan man bidra extremt mycket. Och det är inte så lätt att det syns inte så mycket att man kan det. Ingenjörer gränser som står bakom det här hackathonet, där är det ju lätt för en ingenjör inom väg och vatten att engagera sig i ett konkret projekt som syns väldigt mycket utåt idag. Mm. Hjälporganisationen gör ju väldigt stor nytta med den typen av insatser. Men det krävs också någonting som gör att man kan bidra som utvecklare. Mm. Och de är jättetaggade på att komma till den här typen av event. Det märker man. Ligger det någon slags också, nu kan jag visa vad jag kan. Finns det med, tror du? Man tänker att visar jag framfötterna där så kommer jag bli upptäckt, eller? Ja, kanske, men jag tror mer att det är det att du själv vill utvecklas. Man vill bredda sin erfarenhet, testa sina utmaningar för sin egen del, tror jag. Ja. Sen så kommer det som en bonus att du kan visa vad du kan därifrån. Så att tydliga utmaningar, bra feedback och meningsfullhet. Sen också kan vi väl avslöja, jag var ju, besökte ju hackathonet i Lund och sådär, och det var ju också fotbollsspel, mjukglass, sack och så. Alltså det var väldigt väl omhändertaget. Det var ett skönt ställe att hänga på. Hur viktigt är det? Vårt mål var ju framförallt att ge deltagarna de bästa förutsättningarna de kan ha. Mer än så kunde inte vi göra. Så vi ville att de skulle ha allt på plats. De skulle få chansen att lära sig nya tekniker. Så vi hade
företagsrepresentanter där som agerade coacher, våra sponsorer var på plats och agerade coacher. Vi hade roliga hörnor och elcyklar och allt möjligt kul, för att man måste ju alltid ta ett litet break. Alla vill inte ta ett break, men de som väl tog tiden att tänka på annat skulle få chans att le. Mm. Det skulle finnas all mat och dryck som behövdes. Man skulle inte behöva lämna lokalen. Man skulle helt enkelt vilja vara kvar. Och, för man tycker det är kul. Mm. Henrik, hur viktigt det här tävlingsmomentet, hur viktigt skulle du säga att det är? Inte speciellt. Aha. Nej, okay, de flesta är ju tävlingsmänniskor som ger sig in i ett hackathon. För att normalt sett är ett hackathon där det är en solklar vinnare. Liksom så här, det här, ni vinner, ni vinner en resa till New York eller vad som helst. Här är det mer att grattis, nu har ni lyckats liksom bidra med någonting. Och det behöver inte vara en färdig produkt. Nu blir Jobsweeper här nästan en färdig produkt. Liksom. Men det behöver inte bli det, utan det räcker att man, ja, nu har vi gjort så här långt. Vad kan detta spinna vidare i? Så det är ju inte så mycket tävling, utan mer att man kan bidra på flera plan, helt enkelt. Mm. Lukas, nu jobbar ni vidare med att arrangera såna här på flera olika håll i landet. Berätta lite hur det är upplägget och vad är er tankar med det? Ja, vi startade det här för 2 år sedan nere i Lund och Malmö och har gjort 2 hackathon där. Nu känner vi att vi ser att det finns ett otroligt stor efterfrågan både bland organisationer som är med och bidrar med case och bland deltagare som vill få möjlighet att delta på såna här typen av hackathon. Så vi kommer ju bredda nu och förflytta oss till fler orter i Uppsala i juni. Just det. Nästa steg. Nike och Karin finns här någonstans, va? Där. Ni som är intresserade av det hacket i juni, va? Ja. Kan prata med Nike och Karin och Lukas om det förstås. Byter ni teman eller är det här Coding for Humanity? Är det det som kommer följa med hela tiden? Ja, vår nisch är ju Coding for Humanity. Det här aktuellt för att bidra till humanitär utveckling. Sen kommer vi nu i juni till exempel i Uppsala så kommer vi ha ett lite mer fokuserat tema. Där kommer det vara just jobbtech som är fokus. Det märkte vi ju som Henrik var inne på att det finns otroligt mycket att göra där och folk är väldigt intresserade. De som kommer till aktörnet är väldigt intresserade av konkreta utmaningar som verkligen man kan själv sätta sig in i, förstå och ta sig an på ett lätt sätt. Jag vill bara för ordningens skull också berätta att även Röda Korset och Sida och Läkare utan gränser och ActionAid fick också jättebra hjälp. Det var inte så att vi från Funturion knuffade, eller Arbetsförmedling för den delen knuffade undan, utan de fick också väldigt bra smarta lösningar, förslag på lösningar. Verkligen. Vad är era, om det nu sitter några i lokalen, som kan vi ta en handuppräckning, hur många här har varit på ett hackathon? Ja, det är en minoritet men ändå några. Hur många här funderar på hackathons inom era organisationer? Ja, det är bara Uppsala. Ja, några där också. Ja, bra. Vad är era så slutord då, liksom med skick till folk som funderar på det här? För att summera ihop, vad ska man tänka på för att det här ska bli bra? Jag skulle säga, jag tror att man ska hitta sitt egen nisch, sitt fokus. Vår fokus var just att hur kan vi hjälpa andra organisationer att angripa deras problem, humanitär utveckling. Finns det hackathon för innovation också eller för en viss specifik tema? Det tror jag är det viktigaste, att man nischar sig, hittar sitt fokus. Madeleine, vad skulle du säga? Att ha någon kul touch på att man ska göra det för att det är kul. Ja, det ska vara roligt. Ja, man ska inte tvinga folk till tankarna, men man kan ju få ut så mycket av det. Så på ett företag eller större organisation så är det med antingen externt, ta in massa nya studenter kanske, tänka på era problem, och eller internt då att få ett nytt sätt att gå tillväga och att arbeta fram idéer på ett lite annorlunda sätt. Mm. Ta någon annan får tänka på det som man själv går och grottar i hela tiden. Ja, precis. Ja. Henrik, vad skulle du säga? Jag skulle säga att vara beredd och öppen på förändring. Det är alltså precis vad som helst kan hända. Det kan vara, alltså, det kan komma alla kommer vara intresserade som kommer dit. Om man nu får dit liksom intresserat folk. Men det kan vara liksom helt olika nischer än vad ni hade tänkt er. Som då den här nischen kommer upp out of nowhere. Liksom. Mm. Så det måste man vara öppen för och vara beredd att hantera på plats direkt. Liksom. Mm. Mm. Det ska jag säga. Och det gjorde ju ni med den äran, och här var ett av exemplen. Och ett stort tack. En applåd.
Medan vi byter mickar här, så ni kan väl prata lite. Jag märkte att det var lite olika händer i luften. Ta 2 minuter med den som ni sitter bredvid om era reflektioner över det här. Då så, av intensiteten i samtalen att döma, så kommer vi ha en fullkomlig hackathon-explosion i Sverige 2017. Glöm inte vad ni hörde först. Nej, men det är jätteinspirerande att få återuppleva lite av det som jag hade förmånen att få med om nere på Open Hack i Lund. Det var verkligen en rolig helg och givande. Nu tänkte vi då flytta oss, jag vet inte liksom om vilken riktning det blir, men åtminstone ett steg kliv iväg och liksom fundera på då, vad kan det här strategiskt innebär att använda sig. Nu har vi Jonas Södergren från Arbetsförmedlingens avdelning för digitala tjänster och Olle Lundin från Arbetsförmedlingens digitala innovationscenter här. Om vi börjar, om vi stannar till där och bara försöker förstå, vad är det då? Vi vet vad Arbetsförmedlingen ligger tvärs över gatan, det känner vi alla till. Vad är avdelning för digitala tjänster för någonting, Jonas? Vad gör ni? Ja, så att vi representerar egentligen hela den nya digitaliseringen som vi är inne på, då, som är att försöka komma fram med bättre digitala, mer effektiva tjänster egentligen. Då, så att, ja. Och hur många är ni? 120 stycken. Liksom. Så ni är 120 ja. Stycken som jobbar med att utveckla den digitala sidan? Absolut. Sen har vi en IT-avdelning som är ännu större. Ja, det förstår jag. Ja. Teknikerna. Ja. Så ni jobbar med utveckling. Vad har ni då, Olle Lundins gäng, till? Vad spelar det digitala innovationscentret för roll åt er? Om man relaterar till hackathon, så är det som en, jag skulle säga att hackathon är en väldigt strategisk aktivitet för oss faktiskt. Grunden här är ju faktiskt att det är väldigt svårt att hitta kompetens för arbetsgivare. Och i våra nya satsningar här med digital matchning och ekosystem, så ser vi att alla lösningar som kommer fram som gör att arbetsgivare hittar rätt kompetens, det är bra för Sverige. Så att i det skapande av ett ekosystem, ett partnernätverk där flera kan vara med och bidra, så blir ju då hackathon liksom en strategisk aktivitet i formen av att här kan man se att det kan komma fram nya lösningar på 2 dagar, en vecka. Bara det kanske nästan inte spelar roll vad det är vissa gånger. Att det går att gå ja. Från lapp till app på några dagar, det är ju liksom, bara det är en ganska stor insikt kan jag tycka ibland när man kommer från en myndighet lite grann. Och Olle, ni i det digitala innovationscentret, ni är dessutom inte en egen, vad jag förstår, liten sluten enhet, utan ni är också en slags rotationssystem för att smitta av er på resten, eller? Exakt. Vi är i dagsläget 8 personer. Och precis som du säger, va, så har vi en dynamik i organisationen att vi tar in lite folk successivt och flyttar ut lite folk. Så Jonas är en av de första vi tog in och den första vi kastade ut också, kan jag säga. Tack. Jonas gjorde nämligen något väldigt bra. När vi började vårt innovationsarbete för 1,5 år sedan, kan man säga då, så Jonas var en av de första som vi jobbade tillsammans med, som drev idén att Arbetsförmedlingen kan inte själva utveckla allting, utan vi måste sätta oss i ett annat perspektiv, så att säga, va? Mm. Och förflytta oss och konstatera att arbetsmarknaden är mycket större än vad Arbetsförmedlingen själva tror att det kanske har varit under 100 år, något sånt där. Och det är då Jonas, det här pratar om ekosystemet. Berätta, vad är det för något då? Ja, ekosystemet handlar ju väldigt mycket om att istället för att Arbetsförmedlingen själva utvecklar applikationerna i första hand för sig själva, men även för det som vi såg här, det som JobSweeper gjorde till exempel. Ja, vi har en egen platsbank, en egen matchningstjänst och så vidare. Och vi behöver vissa grundfunktioner. Mm. Men framförallt så behöver vi liksom ta hand om all den här datan som också JobSweeper sa att ja, men det finns otroligt mycket bra data som man kan använda. Men hur kan andra använda den? Och det var det som Jonas började arbeta tillsammans med oss då när vi satte igång innovationsarbetet. Så det blev egentligen vår första innovation att säga så här, nej, men det är inte vi som ska utveckla allting. Och då lanserade vi begreppet från egosystem till ekosystem. Från ego till eko. Ja. Ja. Det låter ju som ett väldigt bra kliv. Jag kan tänka, om jag försöker provocera lite så här på fredag morgon, Jonas. Okej, där allting finns. 910 pers, så kommer 4 snubbar och gör någonting bättre på 48 timmar. Mm. Hur känns det? Ja, men det blir bra för arbetsgivare, så är det bra för Sverige. Så.
Nej, men finns det någonting utmanande och lite läskigt i det här hackathonet? Om det nu kommer fram bättre grejer, hur tas det emot hos er till exempel? Är det bara händerna i luften eller vad ska jag säga, applåder? Eller blir det finns ju ett starkt liksom, not invented here-kultur i många sammanhang. Det är klart att det är en resa i sig såklart att säga, men jag tycker liksom att just när man kan, det blir så påtagligt när man kan visa upp en produkt och exemplens makt lite grann. Så att bara där så tar det bort mycket av den här oron faktiskt. Mm. Och har man varit på ett hackathon så det är en typisk insikt. Alltså. Ja. Nu var det en bra pedagogisk genomgång, men också ur en väldigt teknisk perspektiv. Måste man vara programmerare för att vara på hackathons, Olle? Nej, det är väl en av de saker som vi arbetade rätt hårt för. Att vi träffade ju OpenHack-gänget här i samband med det här hacket som du pratar om här. Men vi hade ju då tidigare också börjat sätta igång våra egna hackathon som vi kallar då för jobbhackathon. Och det är där vi börjar nu se hur kan vi samarbeta runt det här. Och det vi gick ut och sa när vi startade våra jobbhackathon, det är som sagt att man ska inte vara programmerare, utan man kan vara aktiv inom arbetsmarknaden på många olika sätt. Man kan vara entreprenör, man kan vara arbetsgivare, man kan vara myndighetsrepresentant, man kan jobba på skolor och så vidare och så vidare. Så att vi har ju försökt att sätta igång olika typer av hackathon på olika geografiska platser. Vi körde i Visby, vi körde i Umeå, vi kommer att köra i Karlstad nu, vi kommer att köra i Göteborg. Och vi har kört med olika organisationer. Vi kommer nu i början på sommaren att köra ihop med Fryshuset till exempel då, och göra på gymnasienivå där man inte programmerar, men där man har liksom insikter om vad vill vi ta vägen i arbetslivet. Mm. För att det är liksom, hur utvecklar vi arbetsmarknaden som är det viktiga. Tekniken som visas här, det är ju liksom en del. De flesta av oss när vi söker jobb, eller tekniken är ju bara en del i jobbsökande. Så det är hela spektrat som behöver vara med när vi pratar om nya lösningar. Blandningen är viktig. Hur gör ni när ni liksom, hur gör man om någon här vill vara med? Hur anmäler man sig? Ja, man anmäler sig genom att liksom konstatera att men här finns ett hackathon, och det är som vanligt i ett informationsgap. Det är svårt att nå ut med den här typen av kunskap, så därför är vi ju tacksamma att vi får vara med idag och prata om det här. För det är ju liksom en förflyttning som Arbetsförmedlingen också försöker göra, från att vara några som är till för de arbetslösa enbart, till att bli så att säga mer av ett kunskapsmyndighet och ett litet nav där vi kan dela med oss och så att säga sprida den här typen av kunskap, så att alla kan agera på ett bra sätt så att säga, va? Mm. Så att gå in på vår hemsida eller via Futurium, för att vi försöker ju hitta olika vägar att komma ut med hack som sådant då. Jonas, om du lite så här avslutningsvis skulle vilja skicka med till, det finns myndighetsföreträdare, företrädare för stora organisationer inne som kanske sitter och funderar på, okej, det där låter bra, och nu har vi hört om liksom hur själva eventet ska roddas och sådär. Hur ska man tänka in det i sin egen verksamhetsutveckling? Hur har ni resonerat där? Först skulle jag säga som en, eftersom vi vill att det ska komma fram nya tillämpningar för arbetsmarknaden, så gör vi en stor satsning runt öppen data, dela med oss information, skapa verktyg och även för att skapa förutsättningar, infrastruktur för att det ska kunna hända. Ja, men då blir ju också, får man ju en ny målgrupp, och det är ju den organisation som utvecklar. Och då man tillbaka liksom till kanske lite det här lean agila tänket, att man måste känna sin kund, sin användare. Och ja, vad är de då? Ja, bland annat på hackathons. Så att jag tror liksom att bara det här, så finns det som en stor anledning till att vara där. Olle, vad skulle du, ur ditt perspektiv, skulle du vilja dela med dig av? Ja, jag tycker ju det här som flera var inne på, det här att jag menar, hackathon för mig har blivit, jag brukar säga, den tredje generationens konferenser. Ja. Sverige är duktiga på konferenser. Vi åkte iväg första gången på konferenserna på 70-80-talet, åkte vi och hade kul. Det var den här, vad heter det? Nu kan det sägas. Ja, exakt. Nu är det preskriberat, så nu kan det sägas. Då åkte alla iväg och hade kul. Sen kom 90-talet, då var det Fångarna på fortet. Oj. Då skulle vi åka iväg och teambilda ihop. Och nu, hackathon, det är tredje generationens konferensresor. Nu åker vi iväg, har kul, och så gör vi någonting också. Vi bygger någonting. Vi kommer inte bara tillbaka som ett team. Vi kommer tillbaka som ett team och har med oss produkter. Och det tycker jag liksom är rätt häftigt. Så att det tror jag, och det där kommer vi att slå slag för i Almedalen i sommar, när vi kommer att prata just om hack
Vad är det för någonting? Mm. Liksom, och visa upp både vad kan hack innebära och vad är det som kan komma fram ifrån olika typer av hack. Konferensresa 3.0. Ja, ja. Men, jättebra. Vi har tid, om det är någon i publiken som vill ställa en fråga, göra ett inspel, dela med sig av en erfarenhet, så finns det möjlighet till det. Nej, det var det inte. Nej. Någon från hackgänget som vill säga någonting som jag glömde att fråga er om? Nej. Här har vi. Varsågod, säg gärna vem du är och var du kommer ifrån. Hej, Josefin Deiving, facket för försäkring och finans. Vi blir ju... Oj, vad det låter konstigt. Här, så. Kanske. Ha. Så, ja. Jo, min fråga är, jag jobbar ju mot en bransch som är väldigt utmanad av automatisering och sådana saker. Och de människorna som jobbar inom branschen, de måste ju byta arbete helt och hållet. De kommer ju behöva utbildning. Mm. Hur tänker ni in utbildningsinsatser och så i era tänk? Det jag tror, precis som du är inne på, jag brukar rita en bild där jag säger så här, arbetsmarknaden har varit en bubbla, en galax här, och utbildningsmarknaden en annan galax här. Och nu ser vi att de här galaxerna, de växer ju samman. Vi pratar livslångt lärande. Och det är väl också en annan del i det här. Vi har ju fått, till exempel när vi körde ett hackathon, så var ett av förslagen från elever så här, döp om er från arbetsförmedlingen till kunskapsförmedlingen. För att arbetsförmedling är inte i sig att bara byta ett jobb eller på något sätt swipa fram en ny grej här. Utan det handlar om på något sätt hur mitt livslångt lärande kommer att se ut. Jag kommer inte att liksom säga att ja, men jag ska bli det där, utan det är en ständig resa. Och det där är ju någonting som vi på Arbetsförmedlingen måste förstå själva. Och så tror jag att vi alla måste förstå det, att det här är en resa som vi alla är med på då, va? Så att det, för oss är det både det dubbla resor. Vi måste själva förstå för att vi ska kunna ta den här positionen att vara lite mer av ett kunskapsmyndighet, ett nav helt enkelt. Där. Mm. Bra. En fråga till, eller kommentar, inspel. Varsågod. Hej, Anke Elken heter jag. Jag jobbar på ett företag som ni visade fin logga på, Randstad, det gamla Proffis. Fick en glädjande nyhet igår om att vi har fått möjlighet med en av våra stora kunder att leta nyanlända. Tillväxtverket har en utlysning som vi kommer att få vara med och jobba med. Men jag tänker, finns det hackathon, tankar eller kan vi sätta upp oss på listan och säga let's do it. Att kanske ta några i vår bransch och sätta oss ner tillsammans med det här starka gänget som man går igång på. Ja. För jag tror att precis som den gamla finansministern Kjell-Olof Feldt sa, den som är fattig blir kreativ eller måste vara. Mm. Ni är ju inte fattiga ju för sig, men vi har en stor utmaning för landet som vi måste göra gemensam sak. Och här tror jag att vi måste göra en samlad insats. Så finns det någon lista så sätter vi upp oss på listan. Vi vill gärna ha ett hackathon med det här gänget och gärna mer. Och vi vill gärna se er. Jättebra. Mm. Det är precis den här typen av så att säga, engagemang som vi vill ha från olika aktörer. Och jag tror att lite grann skälet till att man startar ett innovationscenter på Arbetsförmedlingen är att det finns en liten inbyggd rädsla i ett myndighetsperspektiv. Liksom, kan vi göra det här? Får vi göra det här? Vi tar oss lite friheter på innovationscenter. Det är liksom, det ligger i sakens natur att våga ta ut svängen och göra de här sakerna. Och i databranschen brukar man ofta prata om fail fast. Ja, men prova först och liksom se om det här gick eller inte. Lägg inte ner så mycket tid på det här. Så att säga. Vi pratar om att vi vill visualisera digitala möjligheter för morgondagens arbetsmarknad. Gör det fort också då. Mm. Bra. Jag tycker det här känns som en bra knorr och avslutning på den här frukosten. A hack was born. Det känns nästan så. Randstad och Open Hack, samma bord, Arbetsförmedlingens digitala innovationscenter. Det kan ju bli något. Mm. Och precis som du säger, perfect en enorm match. Perfect match. Mm. Härligt. Då så ska vi tacka er och alla andra som har varit uppe här på scenen med en liten symbolisk gåva från oss på Futurion. Någonting att ta med sig till helgmyset kanske, Björn. Ja, bra. Och sen så tackar vi oss allihopa för en bra start på fredagen med en varm applåd. Mm.